Hallå! Och med lite tur och skicklighet höll jag på att säga så är vi live med er nu. Och vi är ute med en tjej som vi har velat filma med och livesända med jättelänge. Cecilia Gösdrottningen Grönberg. Och vi har tjuvfiskat brukar jag säga, men det har vi inte gjort. Vi har tjuvtränat lite grann. Det är naturligtvis pelagiskt vertikalfiske det handlar om. Och vi har haft faktiskt både bra och dåligt fiske under de här timmarna vi har kört. Vi råkat ut för en storm från helvetet kombinerat med att himlen bara öppnar sig, skyfall. Och så var vi tvungna att åka in därför att det kom naturligtvis blåst också. Jo, en av våra trognaste tittare, tillika far till våran filmare i Igel Kort Film, fyller år idag. Grattis Harry, kul att du tittar stort sett varje gång vad jag förstått. Många grattis på födelsedagen, det har vi lovat Erik att hälsa. Och Erik som sitter bakom kameran just nu hälsar detsamma. Och vinkar lite grann. Bra! Ska vi prata lite med Cecilia kanske? Hej Cecilia! Hej! Hallå! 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 Du får vända dig om och vinka till kameran. Du kommer kanske inte alltid att se ditt ansikte idag utan du kommer att... Det blir mycket rygg. Ja, vi har valt så att säga, kunna försöka fokusera på skärmarna och såna här saker nu när vi kör vertikalfisket. Och ja, det här är ju din paradgren, din grej. Jag skulle vilja säga att du har vunnit OS, VM, SM, KM i pelagiskt vertikalfiske. Ja, du vet, jag vet inte vad du påstår, men det har gått bra. Mm. Nu har du jäklar med gjort. Ja. Och ja, vi måste prata om det ju. Vi skulle ju gjort den här livesändningen i måndags egentligen. Ja. Men du tappade rösten och var förkyld och alltihopa. Ja. Dagen efter var du lite bättre och vad gjorde du då? Jag tog båten ut och fiska. Mm. Tänkte det var så fint väder så jag tänkte, åker väl ut. Men så blåste det jättemycket till att börja med. Så att... Ska jag åka hem eller hur ska jag göra? Men jag stannade kvar och åkte ut igen då när jag hade varit inne vid ön. Och då hittade jag ju värsta ekot. Som monstret från. På. Och då blev det nytt PB på 10,5. Ja, herregud. Ja, det var coolt. Grattis igen. Tack. Ja, det var coolt, trumman. Det var coolt, det trumman. Jo, men det måste vi säga också. Att vi är så glada därför att hela den här sändningen sponsras av CVC. Och Cecilia är ju en del också av Team CVC. Det kommer vi säkert att prata om också lite senare. Och jag kommer att få skäll om jag inte säger det. Ni måste gå in och prenumerera på vår kanal. Glöm inte det. Glöm inte det. Vi ska börja fiska. Och ja. Håll tummarna nu för att inte braka loss något storm från helvetet som du gjorde sist. Var är vi? Det ser ganska hyfsat ut. Peppar, ja. Peppar. Ja, det avtog lite med ekon efter ovädret. Ja. Så att vi får se då. Det dyker upp några firrar. Hur länge har du hållit på med det här vertikalfisket, det pelagiska? Det pelagiska? Mm. Är det 3 år tror jag? Jag blir osäker nu. Mm. Ja, men det är några år i alla fall. Ja, det är nog 3 år. Jag vill säga, vi har ju haft kontakt ganska länge. Men du var ju en av dem som var ganska snabb att plocka upp det vanliga, så att säga, bottenfisket. Ja, precis. Nu har jag ett fint eko. Titta, nu ska vi, oj, nu ska vi titta här. Vi fick ingen bra träff på den. Nej, titta där. Kom igen då. Vad nära. Åh, den var intresserad, hörru. Ja. Ska vi se, den här jiggen har funkat bra tidigare då. Men kanske, Cecilia-jiggen kallar det. Det kanske är jiggbyte på G. Ja. Den är ju där. Kom igen där. Kom. Du gör några små lockryck. Ja. Du tycker det är bra? Jag gör lite olika. Ibland så kan jag veva väldigt snabbt upp. Men här verkar det inte så himla... Nej, han var ju uppe och tittade i alla fall. Ja, men vi gör ett släpp till med den där jiggen. Ja, men bottenvertikaler. Ja, jo, men det höll jag ju på med ett par år innan. Mm. Men som sagt, jag tyckte ju... Jag ledsnade på det, för man fick ju mest bara smågösa. Ja, är det inte märkligt, hörru, vad det här fisket, det pelagiska fisket, har verkligen revolutionerat? Ja. Och så många sjöar i hela Sverige som man har trott att, ja, en 5 kilos, mycket mer blir det inte.
när man väl börjar, ja, det är inte bara att åka ut och ta en, men när man väl börjar bli skicklig, höll jag på att säga, så visar det sig att ganska många sjöar har större fisk än vad man tror. Ja, oh ja. Men då står det inte på botten och på de här stenkanter och liknande som vi körde förr. Nej, precis. Ja, det är så kul. Vi ska börja lite titta frågor. Nu ska vi se. Signaturen gurkmajonnäs. Mycket bra där. Påverkar vädret lika mycket vid fiske av pelagisk gö som till exempel fiske efter gädda? Och vilket väder föredrar du? Ja, jag tycker det påverkar. Jag föredrar ju när det kommer såna varmfronter. Mm. När det blir plötsligt, när värmen bara kommer så här. Ja, stabila högtryck. Ja, det är hellre stigande tryck än sjunkande. Mm. Så att, och idag är det bara åska, som sagt. Ja, det har varit 5 olika sorters väder. Ja, det har varit väldigt konstigt idag. Så direkt när vi kom ut så fångar de på allihopa. Men ja, just det. Sex fiskar, ja, tror jag vi har fått. Fiskar, hörni. Och tyvärr så har vi dem inte på film. Ja, vi har några på film som vi kommer lägga ut lite senare. Men det är ju nu det gäller när vi ska försöka få dem i direktsändning. Ja. Jag hoppas de vill vara med. Alltså, vad tror du om det här som har hänt? Att det har varit det kom in en kall front några timmar. Två timmar har det väl spöregnat och... Ja, med tanke på att det var så bra innan så är jag lite skeptisk till hur vi nu är. Men vi får se. Mm. Vi får se. Du kör ganska fort när du letar fisk. Ja, om inte jag hittar så mycket ekon, då är jag tvungen att köra fort för att söka av mera områden. Men är det mycket... Titta där, där hittar du en på vänster sida, va? Ja, precis. Vi ska se. Jag fryser fortfarande sen regnväder. Ja. Jag känner att jag sitter och skakar. Det var kallt. Du får säga till om du vill ha jackan så... Ja, den är ju så blöt. Det är problemet. Nu börjar det dyka upp någonting, va? Jag ska ta den där som är lite... Inte den med botten. Nej, det är 2 fiskar. En på botten. Och en lite högre upp. Och en som vi inte fått kontakt med riktigt än, va? Nej, precis. Du kan få låna min jacka. Den är torr. Ja, jag kan ta den om en stund. Titta där. Simmar nog lite, ja, där, ser jag. Det är ett problem med dem ibland, att de förflyttar sig så snabbt de har simmat kontakten väldigt mycket nu efter ovädret. Ja. Och den här är på väg ner till botten. Kanske. Det var gurkmajonnäs det. Ja. Mattias Rulén undrar om du har några tips på gösfiske runt Göteborg. Han har aldrig provat. Oj. Tyvärr, alltså, jag har ju aldrig ens varit i de trakterna, så att... Nej. Nej, det kan jag tyvärr inte hjälpa till med. Nej. Vi får... Ja, Mattias, du kanske kan få tips av någon av tittarna som har någon bra gösjö där du kan testa. Jag vet att det finns någonting runt Alingsås. Ja. Har du hittat en ny fisk? Jajamän, titta där. Peka på den där en gång till, ska vi se. Ja, men det kommer han här. Ja, nu kommer han. Ja, se där. Verkar stå lite still, vi ska se. Står lite längre fram, va? Ja, han står lite till höger också, ja. Vi ska se. Då kan vi säga till tittarna att det är det här lodet som Cecilia skjuter på, så att säga. Det så är det kopplat på olika givare. En lite längre fram och en lite längre bak. Jag ska se vad han tog vägen här. Där har du en bottenfisk. Och där har du någonting här. Ja. Tror du att det var den fisken vi såg eller kom det upp en ny? Det kan ha varit. Ja. Vi ska se. Vi ska göra så här. Vi ska köra. Ja, de har varit väldigt rörliga nu. Simgösa. Helt otroligt.
Jag tror ju att det i grund och botten är bra. Jag tror att det är fisk som aktivt jagar. Jag hoppas det i alla fall. Ja, precis. Och får man då, men då är det ju svårare att få en bra träff på dem. Mm. Men får vi det så... Vi fick ju faktiskt en för kanske bara en halvtimme sen. Ja, precis. Där, ja. Ja, och de vi har fått bra träff på har ju... Ja, idag så har nog mer än hälften faktiskt nappat. Jag får inte glömma bort er tittare nu. Det är så fascinerande och nu sitter vi bara och pratar om. Det är ju en mindre fisk. Det är en mindre fisk. Kan testa i alla fall. Ja, kanske en mindre hungrig fisk. Det gillar vi. Här har vi någonting. Ja, men det är en liten krake, men vi kan prova. Vi kan prova. Det ska vi få. I brist på annat. Ja. Så där. Där är han. Framför oss. Ja. Eländiga simmare. Så liten fisk. Ja, jag tycker det är skit i den där. Det är ingen riktigt bra träff heller, va? Nej, vi letar en 10 och 6. Ja, men hon stor. Ja, jag har sagt till Cecilia att det finns egentligen bara 2 fiskar vi vill fånga idag. Och det är antingen svenskt rekord och då måste den väga 12,7. Eller så är det ett nytt personbästa på, det blir 10,6 då. 10,5 är ju fisken den här veckan. Du måste känna dig rätt nöjd, va? Ja. Jag säger så här... En till 10-plussare skulle ju vara helt otroligt, men det är liksom ingenting som jag förväntar mig just nu, utan nej. Jag känner mig ganska nöjd. Ja, ja. Nu ska vi se, nu har vi en. Titta där. Jag hoppas att den där står still. Vad tror du om den där? Ja, en hyfsad fisk, eller? Ja, kanske. Så nu. Oh, kom igen nu. Hur långt ovanför stannar du ungefär? En meter? Det är svårt att säga ja. Exakt hur långt. Nu har vi väldigt bra träffar. Ja. Nu har vi fisken precis under oss. Ja. När den där verkar inte så sugen. Nu reagerar den, va? Den har åtminstone stabiliserat sig där. Oh, nu är det en direkt träff. Kom nu. Ja, jag var lite för aggressiv. Alltså, det brukar funka. Ja. Men nu har de blivit väldigt kinkiga sista timmen. Mm. Ja, men de är här. Och då är... Förr eller senare så tar de. Jag tror faktiskt jag ska byta jigg. Ja, vill du ha... Ja, tar jag. Jag fixar en spöt här. Ta den så tar jag den andra spöt. Eller det kanske var fel jigg, va? Ja, jag ska ta den där. Ja, jag fixar det. Jag ordnar den. Jag släpper med... Oj, nu krånglar jag med filmaren. Jag har en fyra under här, så jag släpper med den. Här ska vi se. Vänta, jag håller på här nu. Ja, du hittar en till. Ja. Den där stod lite djupare. Ja. Är de svårare eller, de djupa fiskarna? Din erfarenhet. Brukar de... Nej, det brukar vara mycket småfisk som står där. Det var ingen stor heller. Nu släppte jag på den bara för att den stod under båten bara. Vad gör du nu då? Nu byter du till en... Jag vill ha min favoritjigg. Och det är? Rainbow Trout. Rainbow Trout. Så, ta bort det. Så. Och den gillar du också när det är lite mörkare väder, eller vad? Ja. Mm. Jag tycker det är bra både när det är muret och regnet. Se, bara för att det kommer en kamera nu så blir det mycket svårare allting. Ja, men det är ju självklart. Herregud. Vi kommer få fisk. Det lovar jag. Får mig, ni får skälla på sen. Soros 93 ställer en fråga. Han säger, hejsan Cecilia. Det syns verkligen att gösen står dig nära hjärtat. Dock undrar jag vad det är som gör att just gösen har blivit din favoritfisk framför alla andra arter. Vad är det som är... Det som kittlar med gösen. Ja,
Jag vet faktiskt inte riktigt. Det bara blev så när jag började med bottenmetet. Och sen det här, just det här sättet, vertikalt. Ja, just det. Du har ju bottenmetat mycket ja. Också. Ja. Jag tror nog just det här vertikal, när det, även den här bottenvertikal, det var så himla häftigt för det blev ju såna coola hugg liksom. Mm. Men ja, och sen när det här kom, det här fiskesättet, då tyckte jag det var ännu roligare. Så att det är väl framförallt det då. Ja. Det är metoderna också, lika mycket som arten. Ja, jag tycker det är kul att fiska gädda också. Och så där, men det är ju, jag lägger ju mest tid på det här, om man säger så. Mm. Det är ju bara småfirrar. Ja, för dig, ja. Ja, men jag skiter i det. Alltså, de är ju mycket svårare att... Och pricka, ja. Ja. Mm. Nej, nu letar vi efter en sån där... Alltså, nu kör sagt, jag på. En 10, jag gör det. 10,6 eller 12,7. Ja. Då ska vi ta lite mer frågor. Filip Westerlind frågar, har du testat att fiska gädda på samma sätt som du fiskar gös idag? Vad tycker du i så fall och vad tror du att framgångar eller utebliven framgång beror på? Alltså vertikalfiske efter gädda. Har du testat någonting? Inte direkt riktat så, men jag har ju fiskat i vatten som i Dalälven då. Ja. På hösten speciellt då samlar de sig kring de här extrema stimmen på vissa ställen. Och då har jag ju testat där. Men det är ju jättesvårt att avgöra om det är gädda eller gös. När man kör, ja. Ja, men det kan, eller för sig, man kan ju se om de är väldigt aktiva. Nu hade vi några fina fiskar på Side Machine där. Ja, precis. Men jag märker att de är väldigt rörliga. Väldigt simmiga. Ja, simmiga. Ja. Simmiga. Vi får se. Där, oh, titta där. Hoppas den där stiger. Peka bara en sekund där. Där ser vi på kameran, igelkotten. Alltså. Ser du den där pricken där? Syns den bra? Nu håller den på att försvinna. Var det den som Cecilia jagar? Det är fina ekon vi har sett idag, flera stycken. Vad kan den största vägt som vi fick innan sändning? Femma, sexa? Ja. Någonstans där. Och den som, ja, som jag tappade där precis i. Ja, det var lite den större. Närmare sex, tror jag. Ja. Nu har vi flera fina såna här svets. Ja. Svetslågor på. Ja, det är märkligt. Det är så roligt att titta på. De verkar ställa sig extremt högt, alltså, vissa fiskar. Men du har fått en del gädda på vertikal, men inte så mycket riktat, så att säga. Nej, då har det blivit som bonusfiskar. Mm. Ja, det var en liten del. Det är mest små fiskar. Ja. Alltså. Kan du skilja på ekorna? Om du ser ibland? Ja, för det mesta i alla fall. Ja, nej, men jag tänkte på om det är gädda eller gös. Inte 100 eller? Nej, jag tror att jag pratade en del med Håkan Fransson, en annan av våra mycket skickliga vertikalfiskare, och han säger att ekorna är inte lika hårda. Nej, helt enkelt, det kan på ju gäddan. Stämma. Men jag har ju själv fiskat en hel del vertikalt och jag kan banne mig inte. Men jag är inte tillräckligt bra än, jag är inte tillräckligt rutinerad. Så Filip, din fråga är ganska intressant. Jag tror personligen att vertikalfisket efter gädda kommer att utvecklas. Och jag tror kanske inte att det är alltid samma sak, alltså prickskytte, utan snarare kanske som att fiska röding lite mer upp och ner och fiska lite blindare i betestim. Det finns faktiskt en lite kul video på det på Fish Echo en liten bit ner. Nu ska vi se, det är några killar som kallar sig för Öresjö Dream Team som har lagt ut en film. Sök på det på YouTube eller titta på Fish Echo, vi har den där någonstans bara för någon dag sen. Till och med igår kanske. Ta en koll på det. Andreas Holmström frågar dig. Hej Cici, var på jiggen placerar du dina stingerkrokar? Ja, det beror ju lite grann på vad det är för sorts jigg jag har då. Mm. Men kör jag en vanlig 7-tums finess, då kör jag ju, brukar jag köra en storlek 2 då, owner, bara några centimeter från huvudet, och sen kör jag en storlek 4 lite längre bak bara. Och det gör jag ju lika med sluggen också. Jag ska faktiskt ta och sno och visa hur du har riggat någon av de här.
ska vi säga, där är det spöet, vart tog det? Ja, spöet la vi här. Då vet jag att det är så här. Där ska den sitta. Alltid två krokar, eller? Ja, i alla fall när det är den där storleken. Det här är en sluggo. Hur uttalas sluggo? Sluggo. Ja. Och du sätter dem på ryggen? Ja. Mm. Vad använder du för material när du... Det är ganska en grov tafs. Ja, det är en grov flätlina. Mm. För jag tycker den är ju jättelätt att knyta. Ja. Och så jag gör den där samma tackel som Albin visar i den här filmen då, som vi hade. Ja. Den tycker jag är jättebra. Ja. Ja, det blir fint det. Så här ser det alltså ut. Två stycken krokar, båda i ryggen. Man kan ju också anta att när fisken tar, man skickar ner och den kommer underifrån och man krokar uppåt, så kan det vara ganska lämpligt att ha dem just på ryggen för en bättre krokning. Jag tycker att när man har dem på ryggen så blir det blir inte lika, att de sväljer inte lika mycket. De sätter sig bättre i krokarna. Ja. Det har jag inte tänkt på. Menar du att de hamnar inte lika långt ner i? Nej, eller? Precis. De sätter sig liksom bättre. Nu hittar vi en schysst fisk kanske. Ja, lite tur. Kanske. Vi får se. Som sagt, jag brukar faktiskt inte vara ute vid den här tiden, alltså så här sent. Nej. För att oftast brukar det inte vara något bra fiske. Så att det är därför jag har varit lite så här. Så vi får se. Just för att det är färre ekon och sen så är de väldigt... Simmiga. Ja. Så vi får se. Det var den fisken som vi såg där. Det är väldigt mycket småfisk alltså. Mm. Och de står högt. Mm. Du är så pass, vad ska man säga, rutinerad idag att du, när du är ute så är det många ekon som du inte så att säga fiskar på, utan du försöker avgöra om de är stora eller små. Ja, jag hade inte fiskat på något av de här ekorna som jag har släppt på hittills. Nej. I vanliga fall. Nej. Men nu är det för att det är lite så här, man blir lite så här. Jo, men herregud. Så att i vanliga fall så... Principen som är viktig. Ja, i vanliga fall så släpper jag... Alltså jag slösar inte tid och energi på mindre fisk, utan jag kör ganska mycket och då, ja. Åker mycket båt helt enkelt. Ja, för att söka efter dem, just de större fiskarna. Och som sagt, jag märker, du kör ju mycket fortare än vad jag gör. Ja. Jag ska ändra mig. men det är för att du är så aktiv och arbetar med side imaging. Ja, det gör jag. Och sen så försöker du pricka dem, ja. Ja, det gäller ju att vara med. Då kan man inte sitta liksom och tänka på annat. Nej. Jag funderar faktiskt på att vi ska åka tillbaka till det här området vi var innan. Ja, det går jättebra det. Där kan vi kanske testa. Där hade vi en fisk. Ja. Nu ska vi se. De står väldigt högt upp, men där har vi en som kan vara lite bättre. Alltså den här, även om de inte tar, den här spänningen när man skickar ner. Ja. Och fisken reagerar, inte reagerar, tar eller simmar undan. Den är speciell. Oj, vi har många frågor. Vi kan prata hela dagen. Ja, jag frågar på det. För ja. Som sagt, jag har väldigt svårt att hitta någon vettig fisk. Mm. Vi har fått lite... Ja, just det. Här kom det en följdfråga då på det här med stingerkrokar. Vad tror du? Det kan vara 0,40, 0,45 till och med den här tafsmaterialet som... Ja, jag... Men gärna flätlina som... Ja. Ja. Jag tror att det är såna linor de har till karpfisk eller sånt där. Okej. Okay. Mm. Ja.
Mattias Melin frågar, och det är ju en sån här situation som vi har just nu lite grann om. Han säger, hej Cecilia och Fischeko. Har du något tips eller tricks vad man kan göra om fisken bara stiger och kollar på jiggen under hela dagen? Och du brukar locka dem lite grann, vet jag. När jag började det här fisket, då fick jag banner för att jag gjorde det. Men, nej, men många, det har blivit en lite ny skola där, att man faktiskt... Ja, alltså jag gör ju väldigt olika dagar. Mm. Men jag brukar vara ganska aggressiv. Och oftast brukar det funka, i alla fall på den här sjön. Ja. Men vissa dagar så då störtdyker de ju, så då måste man ju vara jätteförsiktig. Ja. Och nästan hålla still. Och, ja, men annars så brukar jag vara väldigt... Så här, får jag bara reaktioner så brukar jag veva ifrån dem så att jag triggar så att de kommer. Ja. Du försöker få dem att följa och trigga dem lite grann. Ja. Precis, men vissa dagar då är det hopplöst, då går det ju inte. Vi ska ta nästa eko vi hittar när, så ser hur du arbetar lite grann i jiggen. Ja, vi ska se om vi kan hitta någon vettig fisk. Det är ju färre eko nu än vad det var. Ja, men det... Det visste jag redan, så att det var det jag befarade. Nej, för det brukar vara bra fram till 4:30-5. Mm. Sen är det som att de bara... Mm. Det är märkligt det här med gösen. Den beter sig så olika i olika vatten. Vet du, de här lite mer klarvattensjöarna kan det bli jättebra vid 6-7. Men många sjöar som... Titta där hade vi... Ja, men det är mindre fisk. Det är väl nog lite fisk som jagar i alla fall. Ja. Ja, jag ska åka upp mot ett annat område. Gör så. Du kan ha ställt sig på något annat ställe. Så vi kommer tillbaks, Mattias Melin. Vi ska kolla lite grann hur Cecilia gör när hon triggar fisken och försöker få den att nappa. Tobias Jansson frågar, vad är det för båt du har? Jag har en ny båt, sen i maj var det väl, sen i vår i alla fall. Ja. En Starwell 600 SC Pro. Okay. Jag trivs jättebra med den. Framförallt så är den bra för att den är inte så vindkänslig. Nej. Så att, jag kan säga att det var kärlek vid första ögonkastet. Ja. Hur lång är den? Den är drygt 5 meter. Drygt 5 meter? Ja. Mm. Den är ganska låg. Ja, den tar inte mycket vind. Nej, det gör den inte. Nej, men sen i och med att den är lite tyngre än min förra båt så då blir det ju, jag får ju mera fisketimmar. Jag har sett att det är ganska många som har gjort det. Du har utrustat den igelkotten. Om du filmar plastgrejerna, det kallas för splash guards. Det där är inte dumt när det blåser lite grann. De har du satt dit själv, eller? Nej. Kom det så levererad? Ja. Ja, spännande. Det är ju Boris Motor som säljer den här båten och de säljer ju även de där splashcarten. Ja, men det är för att det inte ska stänka in. Ja. Men jag menar, nu sitter jag ju så pass långt fram så att det får ju blåsa jättemycket innan man blir blöt. Titta där. Ja, här står det. Nu får du passa dig, Erik, igelkotten, så att du inte åker i plurret när Cecilia backar. Ja, det är inga jättefiskar där heller, men jag ska kolla vad det är. Men det har varit väldigt ont om stora jäckon sen innan regnet. Ja. Men rätt som det är. Ja. Plötsligt händer det. Varför har du flera ekolod, frågar Mikael Johansson. Är det ett för varje sida? Du får förklara lite grann. Jaha, vill jag peka på loden, hur du jobbar med dem så att säga? Ja, jag har ju laborerat ganska mycket för att hitta det som jag trivs med. Och det är ju... Jag har ju två låren så här. De har jag nätverkskopplat. Mm. Så jag kör ju side-imagen. Kommer ju från den då. Ja. Men istället för att jag ska behöva splitta den så kör jag helt på den. Mm. Sen på Hammenbörden så har jag ju lod och side. Och den givan har jag ju längst fram. Mm. Och det är ju för att då får jag lite förvarning om att det kommer en fisk. Så jag är beredd till min släppgivare. Precis, du har ett par meters förvarning. Ja, precis. Och sen är det ju väldigt bra också när jag hittar en fisk. Om de,
om jag inte riktigt kör på den, då kan jag ju se att den står framför liksom. Ja. Okej, då kör jag fram lite. Och är den inte där, då vet du i alla fall att du är inte framåt den här simmat. Nej, då tar jag uteslutningsmetoden och åker bakåt då. Så att, nej men det här är det sättet jag kommer, som det är nu då, så trivs jag jättebra. Mm. För att jag får ju olika tolkningar av ekorna nu då. Ja. Så att jag tycker det funkar bra. Ja, jag vet, du har ju jobbat jättemycket med den perfekta lösningen. Ja, ja det är, jag kommer säkert komma på nya grejer. Ja, det hoppas jag. Ännu mer. Ja. Ja, just det. Viktor Jönsson frågar. Det här är också en sån där grej som är lite speciellt. Man ska vara rädd om fisken. Han frågar, om man skulle få upp en fisk som har blivit tryckskadad, vad ska man göra med fisken då? Jag vet inte om du har någon, men jag vet ju att bland annat Jörgen Larsson och flera har gjort såna här transportörer. Har du sett dem, Cecilia? Jag har sett dem. Och det är ju en ganska vettig pryl att ha med sig. Jag har en i min båt, men jag har faktiskt inte testat den. Det där är mindre vanligt. Och det är inte så rackarns djupt där du fiskar. Har du någon erfarenhet? Brukar de vara? Alltså det jag kan säga som jag tycker är lite intressant just nu, eftersom jag var på en annan sjö. Nu har vi faktiskt där, ett lite. Ja, det är ingen jättefisk, men det är ingen pytte i alla fall. Ja, nej men... Alltså, det är väldigt sällan man får tryckskadade fiskar på den här sjön. Mm. Och jag var ju... I helgen var jag ner till en sjö söderut. Och det var jättekonstigt. Alltså man kunde ju få... Även fast man fick en gös på bara några meter ner så... Förlåt, jag måste bara se där. Ja, det är samma fisk. Ja. Så blev den tryckskalad. Mm. Så de verkar väldigt känsliga i den sjön, får jag säga. Vi ska se här nu. Där står den. Nu bryter vi frågan och så. Mm, den simmar lite. Den simmar litet. Vi får jaga den. Men det här måste jag säga, det här är ändå ett tecken på... När jag ser din rutin, jag hade själv... titta vilken klockrent. Oj, nu är vi precis. Nu får vi hoppas att den... Kom igen då. Kom. Nu ser ni hur Cecilia jobbar med spöet. Aj. Små ryck. Kolla. De har blivit jättekinkiga sen eftervärdet. Ja, det ser den är kvar. Men alltså de är helt... Svåra just nu. Ja, det är totalt tvärsom emot till förut. Men det är faktiskt ganska bra tycker jag att folk får se att det inte bara är att ta dem. Vi ska se, han är där. Där är han, ja. Jo, han simmade undan bara. Vi ska se. Nu ser han nästan lite... Är det att vi backar på honom? Ja, vi är inte på den riktigt. Nej. Jag ska göra så här. Vi ger den där fisken en chans till. Nu här får jag ett försök till. Han är framför oss. Ja. Nu ser man det på det lodet, va? Ja, den är lite framför på sidan. Ja. Men det är ju typiskt att nu kan du ändå avgöra att den har gått åt det hållet. Här är nu han framför. Kommer den. Där kommer den. Fast jag tror... Titta. Skynda dig. Det var nästan som man tyckte han reagerade lite grann här på... Vi ska vara lite försiktiga. Ja, nu stannar du lite högre upp än vanligt. Ja, precis. Jag såg att den reagerade. Nu är det supergrönt. Kom se. Han har inte... nu kommer han! Jag tycker det här är mer spännande. Cecilia, kom nu! Ja, men jag tycker det är spännande. Jag, är bara jag kan inte vara tyst alltså. Jag är bara... Den där var intresserad, hörru. Jag är bara så himla koncentrerad. Ja. Nu gick han lite neråt, va? Ja, det är lite svårt att se just nu då. Men du, vad ska man säga? Det var en av våra, under sändningen, våra första riktiga... Ja, det var ingen det var en intresserad fisk. Ja, precis. Det var ingen jättefisk, men det var... Oj, jag blir alldeles... Det är galet, va?
Jag kommer inte ihåg vad vi pratade om, men jo, det var tryckskadade fiskar. Du tror att det kan vara som så att de reagerar olika i olika vatten? Ja, men så måste det vara, för jag har aldrig varit med om vilka känsliga fiskar det var där. Så att, det var lite annorlunda. Ja. Hur gick det där då? Hur det gick? Jag vet ju. Ja, eller ja, tydligen så var det ju väldigt trögt fiske i den sjön den helgen då. Men vi hade ju Starwell-träff. Ja. Och då var det tävling på fredagen, längsta fisken. Mm. Och vem vann den då? Ja, det gjorde jag. Förlåt, jag vet ju det. Ja. Ja. Nej, men det är... Ja, men ja, det var lite roligt då. Hur stor var den? 6,9. Ja, en flott fisk. Jäklar. Vi ska se. Det är ju där bara... har vi några svetslågor. Ja, men det är bara småfiskar. Ja, jag gillar småfiskar. Jag vill ha stora fiskar. Ja, Viktor. Svaret på frågan är väl... De verkar reagera olika vatten, det här med tryckskadan, men... En sån här gösräddare, till och med rödingräddare, gäddräddare. Det är inte så dumt att göra en sak. Finns på Fischeko om du söker på gösräddare, tror jag. Alternativt så finns den i något av de äldre numren av Fiskefeber. Design Jörgen Larsson, och jag tror att Daniel Nilsson också har hållit på och meckat med de här grejerna. Det är helt enkelt en gripklo och en tyngd som du då kan utlösa när du har, som hjälper fisken att transportera sig ner till ett djup där de kan utjämna med tryckblåsan. Bra, Viktor. Tack för frågan. Tobias Jansson säger, vilka är dina tre favoritbeten? Du får bara välja tre beten. Ja, det är ganska lätt. Är det? Ja, men det är ju den här jag har på nu, Rainbow Trout, finess. Mm. Sen är det Mai Sluggo. Mai Sluggo? Ja, och sen är det lite klurigt. Lime Trout gillar jag faktiskt. Ja, men du, hittar du en fisk? Ja, det stod till och med två fiskar här. Titta, se där. Ja, nej, men Lime Trout i både slugg och finess tycker jag också är bra. Det är inga jättefiskar här heller. Nej. De verkar som bortblåsta, de större fiskarna. Mm. Som sagt, jag gillar småfiskar. Jag tycker det är roligt bara att se dem. Så nu jag. Åh, oh, se där. Ja, men det är... Åh, oh, för 17, det är en femma. Nej, det är inte. Åh, det är nästan så att... Det simmar den här också. Ja. Jag ser ju... Den där rackaren. Gick han framåt, tror du? Ja, det är för att det är ju en mindre fisk, det blir ju svårare att få. Men den simmade också. Mm. De vill inte vara med på film. Nej. Den där kommer, rätt som det så släpper det. Jag är övertygad om. Sluggo, finess. Rainbow Trout. Mai. Mai sluggo. Speciellt sluggo. Jag har helst det ska en sluggo. Jag använder mycket sluggo. Sluggo. Om det ändå kunde dyka upp lite större ekon så skulle det vara roligt. Ja, det är märkligt. Man undrar var de tar vägen. Vad sjutton om de ställer sig på botten och bara trycker? Och då är det ju svårt att urskilja dem ibland. Ja. Jag skulle faktiskt tro att det är många som simmar ner och trycker. Mm. Av någon anledning. Ja, det här var det tre tips. Du fiskade aldrig med... För det gjorde ju vi, höll jag på att säga, många som bottenvertikalade för ett antal år sedan. Då körde vi mycket med tjäderjiggar. Ja, nej. Nej. Det är de långsmala stick. Jag kan göra det någon gång, men då ska det vara en dag när ingenting funkar. Då provar jag liksom... Du glömde storlekar? 7 tum. 7 tum. På finess och så 19 centimeter på slugg. Ja. Du kör aldrig de här riktigt stora... Jo, jag kör 10 tum också. Ja. Men mest kör jag nog 7 tum faktiskt. Har du någon taktik där när du byter till de här riktiga monsterjiggarna? Ja, jag brukar... köra större om jag märker att de verkligen är på G. Okej. Faktiskt.
det blir ytterligare en trigger. Ja. Ja. Ja, spännande. Jonas Milton frågar, använder du någon form av tricks för att lura gösarna som rasselkulor, doftmedel och sån här? Gärna någonting hemligt. Nej. Alltså, inte när det gäller jiggväg sådär. Nej. Men vi har ju pratat om teknikerna då. Du, ibland så fiskar du på dem ganska aggressivt, släpper ganska snabbt och nära. Alltså det jag gör, nu är det ju så himla svårt för nu är det, då måste det vara lite mer storlek på dem så man ser dem tydligare. För nu är det ju bara små fisk, så nu kan jag inte visa det. Men har jag en större fisk så jag verkligen ser att det här kraftiga ekot stiger upp. Ja. Så jag brukar ju nästan alltid släppa i förväg så att jag möter upp så att nästan jiggen kommer från sidan. Ja. Och det har jag märkt, det har gjort skillnad. Okej. Så att man liksom, istället för att jag... Det blir som en överraskning för dem nästan. Ja, men den kommer liksom, den smyger sig liksom så här istället för att jag stannar med båten och så släpper så att det kommer rakt ner. Men jag gör ju lite olika, så det, jag kan inte säga att någonting... Men det har jag sett att din teamkamrat Alvin också, han snärtar nästan ut jiggarna ibland och låter dem svepa in över gösen. Ja, men ibland kan det liksom hjälpa att de kommer liksom lite smygandes från sidan istället. Men då gäller det att fisken står stilla och som sagt att det är lite bättre fisk. Mm. Men doftmedel och sånt, det kör inte så mycket med. Jag gjorde förr, men jag har slutat med det. Ja. Thomas Andersson frågar, hej på er. Låt oss säga att du fiskar i ett vatten som inte... Ja, ett nytt vatten. Hur går du tillväga liksom när du... När du attackerar ett nytt vatten som den här sjön du var nere i sist. Gör du läxan någonting? Ja, det gör jag. Eller jag brukar ju kolla om det finns djupkarta och sånt där. Men letar efter så att säga? Djuphålorna. Hålorna? Ja. Mm. Och sen, men jag brukar kolla ut, lägga upp en plan hur jag ska köra liksom. Ja. Och sen, då kör jag ju ganska fort med båten och söker av tills jag hittar ett område där det står lite fisk då. Mm. Så att, ja, det är väl det jag gör. Mm. Ja, för det finns ju djupkarta.se, där finns det ju lite kartor att hämta hem. Ja, det är ingen dum. Kolla upp sjön, leta djuphålor. Vem vet, ringa någon kanske som har varit där. Ja men man kan alltid fråga om man har någon man känner. Liksom. Ja, man ska inte vara för blyg. Det värsta kan hända är att man får ett nej. Ja, men sen behöver inte den berätta sina bästa spots. Då, men kanske säga överlag då. Så att, jag menar, det är när folk frågar mig om den här sjön. Så då, ja, de tipsen jag ger, det är ju de ställena som alla vet om. Ja, och lite måste man få behålla. Ja, precis. Det är faktiskt helt okej. Okay. Ja. Gurkmajonäs är på igen här. Ja. Han frågar, beter sig stor gös likadant som mindre? Eller finns det någon skillnad? Alltså på ekorna? Ja, han skriver inte vilket. Men kanske, ja, börja med ekorna är ju antar jag större. Men... Ja, det jag har märkt på sistone det är att de stora, de är ju så himla coola. De kan liksom bara stå och bara titta på jiggen och så man ser att de liksom har registrerat jiggen. Mm. Men de bara kan simma undan lite långsamt och så får man liksom jaga dem. Ja. Istället för de små, de brukar ju liksom fladda till och så är de upp och som en jojo nästan. Ja, det som vi sa, det är såna här, det är ju toppredatorer. Det är ingen som kommer åt dem, höll jag på att säga. De är kungar i sin lilla värld. Så att, Ja, men jag har ett exempel. När jag och en kompis var ut så hittade jag ju värsta ekot. Alltså det var hur tjockt som helst. Mm. Så man satt bara, jävlar vilket eko. Så jag börjar och släpper på den där och inte en reaktion. Och då släpper han ner sin jigg då och inte en reaktion. Och vi provar och byter färger och allting och den bara står där och simmar undan lite långsamt. Mm. Ja, till slut får man ju liksom bara försöka slå han i huvudet nästan och förbi och då ser man lite grann så här och ungefär som att vad håller det på med? Ja.
Men sen så, ja, sen så ledsnade jag bara simma undan. Mm. Men det... Jag vet att, det har ju du och jag pratat om förut, att när du hittar storfisk och de inte tar, så låter du dem ibland stanna, eller vara, höll jag på att säga. Ja. Och lägger en waypoint eller någonting och åker tillbaka. Ja, åker tillbaka, ja, precis. Och då har det hänt att... Ja, de är ju, men ibland vill de inte ha. Så om man åker tillbaka nästa gång, då kanske de kanske vill ha lite mat då. Men det intressanta är att de faktiskt stannar kvar. Ja. Det verkar så. Jo, de har sina spots. Mm. Ja, det är en fisk. Ja, men det är en liten. Det är bara småfisk nu. Ja. Det är precis som jag sa till dig när vi bestämde den här tiden. Ja. Det kommer att bli tufft då. Mm. Det var en fisk som stod lite längre ner. Jag brukar faktiskt inte släppa på den här, men nu gör jag det. Jag har en svetslåge. Vi ska se. Peppar, peppar. Jag törs knappt säga det högt, men vilken tur vi har med vädret. Ja, det har vi i alla fall tur med. Finns här. Ja. Men de simmar. De simmar ifrån oss. Ja. Och nu har vi flera fiskar på... Ja, men det är små fiskar. Ja. De är hopplösa nu, kan jag säga. Det är lite kinkiga. Ja, nej, vi kör vidare. Rätt som det är. De kommer. Säg åt kameramannen att öka exponeringen en aning så man ser loden bättre. Hej kameramannen, du ska öka exponeringen så man ser loden bättre. Du får göra, vi vill, du får filma, ja, du får göra som du vill, eller på säga, men vi försöker hitta en kompromiss, eller hur? Exponerar alltid upp när jag zoomar in på dem. Ja. Erik Johansson frågar, jag har bara fiskat gös en gång och vad rekommenderar du för ekolod för någon som har en studentbudget? Oj. Billigt och bra. Jag brukar rekommendera de som frågar ett Lawrence Elite 5. Det är ju, tycker jag, ett väldigt komplett lod. Alltså. Mm. Det är ingen side image eller så, men jag tycker inte man ska ha det. Jag tycker det är bra att börja utan. Ja. Så att det är vad jag skulle säga. Mm. Och i början så kanske man inte behöver ha de här allra största skärmarna. Och... Nej, precis. Det kanske räcker med en Elite 4 till och med. Men... Mm. Jag menar, inte ens Göstrottning har de allra största och... Nej, det här är ju, om man säger, det här är ju en HDS 5 generation 1. Det har jag haft där i 5-6 år. Ja. Och det hänger med fortfarande. Vad kostar ett sånt här då, som du rekommenderar ungefär? Ett Elite 5, ja. Jag är lite dålig på vad de går på, men det är väl en 4-5 någonting skulle jag tro. Sen har jag också sett själv att det finns ju en begagnat marknad. Så ja, att, det finns ju. Andreas, fundera på ett begagnat lod också. Då kanske du för samma pengar får GPS och side image. Vem vet? Vi fick två. Martin Nygren ställde egentligen samma fråga. Martin, du får samma svar. Ett Lawrence, vad sa du? HDS 5? Elite 5. Förlåt, Elite 5. Ja. Ja. Axel Johansson frågar, föredrar du styrpulpet före rorkult? Ja. Också två skolor där. Jag gör faktiskt det. Det är lite grann för ryggens skull, skulle jag vilja säga. Dels det, och sen jag trivs med styrpulpet. Så att
jag har liksom fått in snitsen med att göra det jag ska liksom. Mm. Så att, men sen det, jag har ju mycket problem med ryggen så att jag tror jag skulle få väldigt besvär om jag skulle sitta så här en hel dag liksom. Ja, nu kan du sitta bra. Ja, men nu sitter jag bra, sitter rakt så här liksom. Viktor Gustafsson säger hej Sissi. Får du hälsa tillbaks? Nej, den kommer frågan. Hej Sissi, vilket väder föredrar du på gösfisket? Det har vi varit inne på lite grann. Ja, men jag föredrar faktiskt vackert väder. Ja. Stabilt vackert väder med lite lagom vind. Det tycker jag är det ultimata. En bra barometer helt enkelt. Ja. Hög barometer och, precis, och mycket vind. Hur mycket, vad är för mycket vind egentligen? Där ger du inte ut. Ja, jag tycker gränsen går vid 4-5. Jag hatar ju vind kan jag säga. Ja. Nu kan jag, visst går det att fiska, men det, är liksom, det förtar ju väldigt mycket glädje. Nu ska vi se om vi hittar någonting. Ja. Har vi lite svetslågor. Det var väldigt mycket störningar. Skiter började komma. Men här står ju någonting. Men det värsta är att jag skulle kunna tänka mig att de står högt. Ja, där står det för högt upp. Mm. På 3,5 meter och sånt. Ja, och det är väldigt svårt att se. Ja, det där var en marig. Ja. Men han steg, va? Jag jäklar! Jag tror du får flytta det där spöet där. Var det på, eller? Nej, men jag var ju nära. Jäklar, ja, där hade vi första hugget. Jag såg inte ens att den var på. Det var lite svårt. Det började komma väldigt mycket jox uppe vid. Ja, men nu är de på hugget. Nu kommer de här. Ja, det var fast det där har vi varit med om minst två gånger tidigare idag. Att de bara har... Ja, det var lite klena hugg så att säga. Ja, att de har sugit i sig. Ja. I alla fall speciellt. Där har vi någonting. Det var ju efter regnväder och det var ju ett tecken på att de inte alls var lika på G. Nej. Årstid då? När är bästa fisket tycker du? Ja, det är ju nu. Det är nu? Ja. Efter leken? Ja. Försommar, sommar? Mm. Jo, men det är ju, sen är det ju, det är vissa dagar kan det vara helt otroligt. Ja. Som i fredag till lördag står ni jag inte... var här och då fick jag höra att de hade ju grymt fiske. Ja. Så att, men som sagt, det här regnvädret som var idag, det var ju inte bra för fisket verkligen. Nej, nej. Men när startar du fisket på säsongen? Så fort isen släpper. Ja, då är det dags. Ja, det är nästan innan. Ja, ja. Jag gör allt för att komma ut så fort som möjligt. Genom isflaken och ut på öppet vatten. Ja, det var ju som konstig vinter. Så att det var ju ett tag som det blev öppet vatten i början av januari. Ja. Så då åkte jag ut en sväng och det kändes lite konstigt. Det är lite småfisk här och där. Ja, det... inte sett ett enda riktigt vettigt eko hittills. Nej. Så att det är ju... Ja, ja, rätt som du hittar med dem. Ska se vad det är någonstans. Vi fick en fråga lite längre fram här som är ganska intressant. Jag tänkte egentligen inte ta den just nu, men... därför att den ligger så långt fram. Men Erik Johansson frågar, hur mycket gös tar du upp till mat och vilken storlek tycker du är godast att äta? Jag tar upp någon ibland när jag känner att jag är sugen på gös. Ja, det tycker jag är en bra idé. Ja, det är väl, jag tycker bästa storleken är kring 2-2,5 kilo. Ja. Då är de sådär lagom att filea och... Ja, jag tycker det. Hur lagar du till dem? Vad är favoritreceptet? I ugn, i folie med citronpeppar och salt och smör. Mm. Det, och så med hollandaisesås, det är jättegott. Enkelt. Ja, jag är så hungrig nu så att jag är ännu hungrigare. Men man ska inte krångla till gösen. Nej, jag tycker den är så god i sig så jag vill inte ha för mycket. Ja, det är min favoritfisk tror jag. Jag måste säga, en riktigt god, saftig gös, perfekt tillagad. Ja, det är svårslaget. Det är väldigt gott.
Yes. Så är det med det. Gös ska man äta, fisk ska man äta. Det är gott och nyttigt. Sebastian Ybel frågar, vad fick dig att börja fiska? När började du? Jag började när? Har du fiskat? Oj! Jag har fiskat sedan jag kunde gå. Mm. Nej, men jag är uppväxt i Marma vid Dalälven. Ja. Och jag brukade gå till bryggorna själv och meta. Och sen så var ju mina föräldrar så himla snälla så att de då sponsrade med en fiskebåt när jag var 10 år. Då. Ja. Så att, ja, åkte ut och fiskade efter gädda framförallt var det då. Det var innan jag började med gös. Mm. Var de också intresserade, dina föräldrar? Nej. Nej. Fisket kom ju, jag vet inte var det kom ifrån. Det var något kall. Jag är född till att fiska. Ja. Born to fish. Born to fish, yes. Ja, det är helt otroligt. Det är fantastiskt. Ja, det är nog många som är som du. Man har ingen riktigt bra förklaring. Man måste bara fiska. Nej, men jag har ju alltid älskat... Oh, titta, här ser vi fina svetslågor. Jag har ju alltid älskat att vara ute i naturen, så att det är ju... Ja. Det är mycket det. Vi måste ju nästan filma Bella. Igelkotten. Har du redan gjort det? Lite grann, men du kan ju backa. Mm, jag backar lite. Då får vi titta på göshunden Bella. Hon är alltid med. Vad är hon för något? Vad är hon för ras? Det är border collie och portugisisk vattenhund. Mm. Hon älskar att vara med. Hon är så avslappnad. Ja, hon. Ja, hon är min turmaskot, men idag funkar det inget bra. I alla fall inte nu. Nej. Men det fanns lite fisk i det här området, va? Ja, men det är bara små fisk. Mm. Det är små. Som sagt, de stora har helt försvunnit. Ja, det där är ju märkligt. Man undrar var de tar vägen. Ja, men det är som sagt, det är, så här brukar det vara vid den här tiden. Ja. Och sen så ser du att det blir mer och mer störningar. Ja, just det. Var kommer de ifrån? Är det plankton förmodligen? Ja, jag vet inte. Det brukar ju vara sådana kräftdjur som kommer från botten dels. Och sen, ja, det är massa skit som kommer mot kvällen. Mm. Nu ska vi hitta tillbaks. Det är många frågor. Jäkla massa frågor. Fredrik Isenknut frågar, vad är det för spön du kör med? Spö? Ja. Jag kör med den här nya BFT Microwave. Mm. Och det känns faktiskt väldigt bra. För det är lite styvare än det förra som jag körde med Pelagio. Mm. Så att, ja, hittills känns det väldigt bra. För att man krokar de större gösarna bättre, tycker jag. Mm. Ganska korta spön. Nej, 6,6. Mm. Så det är längre än Pelagiospöt. Ja. Vad är det för mer för grejer? Vad är det för rulle? Vad föredrar du för lina och storlek och sånt där? Lina har jag 0,13. Mm. Rulle, den heter Pelagio, den här vita nya som har kommit också. Okay. Den också känns väldigt bra. Nytt för säsongen, de här grejerna? Ja, det är de. Göran Hultgren frågar vad det är för aktion på spöet. Eller för på spöna. Oj. Såna där faktasiffror och sånt där, det är hemskt dåligt, får jag säga. Men det är något 60 grams... Ja, 60 gram är det. Ja, precis. 60 gram. Men sen för övrigt så vet jag inte så mycket. Nej. Kolla i CVC:s katalog, men de duger att de stora fiskarna i alla fall. Ja, gör de. Felix Frey frågar, vad tror du om att börja vertikalfiska och prickskjuta efter torsk som man gör, de har börjat göra uppe i Stockholms skärgård? Har du någon erfarenhet av det?
Ingenting. Nej. Faktiskt. Jag ska ju till Nordnorge nu om en månad, så att det ska bli jätteroligt. Mm. Men som sagt, jag... Första gången? Ja. Mm. Så det ska bli jättekul. Då är det hälleflundra och torsk och alla de här stora salta. Stora fiskar vill jag ha. Nej, men det ska bli riktigt spännande. Ja. Signaturen, My Pickles eller My Pickles eller något sånt, frågar hur det kommer sig att du börjar fiska, och det har vi ju pratat om. Men han funderar på om du har börjat, om du har funderat på att börja guida. Han hälsar dig även välkommen till Värmland och visar vart Kåpen ska stå, vill jag säga. Ja. Det är han som säger det. Okej. Okay. Gör du det? Guidar du någonting? Jag vet att du är väldigt generös i alla fall. Ja, alltså det är... Jag är nog generös med att det är folk som har fått, ja, det är väl mest kompisar som följer med faktiskt hittills. Mm. Så att, nej men, guidning kan jag väl inte påstå. Det är väl någon som har följt med i så fall, betalat lite soppapengar så hittills. Så att, det är väl... Men inget yrke som du kan tänka dig framöver? Nej. Nej. Det skulle förta glädjen, men några guidningar som hobbyverksamhet däremot, det skulle jag kunna tänka mig. Mm. Men jag är rädd för liksom att det skulle förta min egen att ja. För jag märker när jag fiskar, när det blir för mycket, då blir det bara, det blir ingen kul alls. Nej, då känns det inte värt det. Men du får ta erbjudandet att åka ner till Värmland. Ja, det låter spännande. Lars Christiansson frågar, vi var lite inne på det, men han frågar, varför använder du inte tjädar? Och han frågar egentligen, är de för tröga för att få ner i vattnet? Eller? Ja, dels är det ju det att de går ju, man vill ju snabbt ner till fisken. Ja. Och har man en kärdjig, då blir det ju, det tar ju så mycket längre tid. Mm. Och jag tycker sen tycker jag att finessjiggarna funkar bättre. Ja, nu har vi en fisk här. Ja, men det där är så liten, så att vi behöver inte, det är bara små fiskar. Ja. Och så liten, så det var säkert inte ens seriös. Nej. Då tar vi nästa. Ja. Det har vi inte pratat om, men tyngder och sånt där är ju folk väldigt, alltså skallarna är folk väldigt intresserade av. Ja. Vad kör du där? Ja, jag kör ju 40 och 50 gram. Jag brukar variera mellan det beroende på hur mycket du blåser. Nu kör jag 40 då, för jag tycker nu är det ju ganska lugnt med vind. Men jag vill gärna liksom snabbt ner så fort som möjligt. Får lite bättre ekon också på större... Ja, precis. Och sen just i och med att jag kör den där stilen, liksom att jag släpper lite förväg och sådär, då vill jag gärna ha lite mer tyngd, för, så att jag har den i, annars så ser jag ju inte jiggen om jag liksom driver. Mm. Mikael Johansson frågar, om du inte fick vertikalfiska, vilken metod skulle du använda i så fall? FDÖS eller? Mm. Oj. Vad är second best? Ja, jag tyckte bottenmeter var hemskt kul. Ja, det är det faktiskt. Kommit lite i skymundan. Ja, nej men det kommer jag göra i sommar också, att åka bottenmeter, för att det är så fridfullt. För det här, man är ju så himla inne i loden och man har inte ens tid att äta eller någonting. Nej, det är lite mer rofyllt. Ja, man kan liksom sitta och ta det lugnt och bara... begrunda världen. Ja, och få en fisk emellanåt. Ja, men du får stora fiskar på det också. Ja. Man ska inte underskatta metet. Nej, precis. Men det är ju att man missar, man missar hugget. Mm. Det är det som är så roligt med det här fisket. Ja. Det blir sådana brutala hugg. Ja. Speciellt när man verkligen är på, eller ja, på hugget då. Nej, det är nästan så jag saknar det själv. Nu blir jag nästan sugen på att meta lite. Här har vi en fisk.
Ja, det är en liten fisk. Ja, men den kanske är en börjar hugg... börjar bli kanske desperat en... för det. Kanske en huggvillig fisk. Ja. Händer det någon gång att, för det har faktiskt hänt, titta där. Det har faktiskt hänt mig. Att man missbedömer ekorna. Ja, visst har det hänt. Ska vi se här. Jag provar det att släppa lite förväg där. Ja. Ska se, jag ska ta upp för att vi kom inte riktigt där jag hade tänkt. Nu backar vi upp på den rackaren igen, va? Ja. Den står lite åt sidan. Det börjar ju bli så mycket störning så det är svårt att se. Ja. Den står till vänster. Kom sig. Ja. Ja, men 17 på att de simmar alltså. Det... Mm. Jo, men det gör de säkert. Där har vi någon. Ja, där. Då börjar han. Mm. Oj, titta, där är lite bättre, va? Mm. Nu så. Vi ska se. Jag ska nu får vi hålla tummarna. Fast den där står still nu då. Mm. Ja, det gör han inte. Nej. Han simmar. Den simmar. Ja, vi försöker igen. Oh, han gick framåt, va? Ja, det simmar och vänster och framåt. Framåt och vänster. Och då tolkar du ditt SI-lod? Att han är på vänster sida? Ja. Ja. Det där är han igen. Ja, där är han. Men jag ser ju, i och med att du ser att den fladdrar så här, ja, ekot. Det är ett tydligt tecken på att han simmar. Ja. Stå still. Åh, oh, nu är det klockrent här. Jajamän. Nu ska vi se. Ohohoho. Kom igen. Nej, han stack. Jo, det kändes inte som vi fick kontakt med honom. Jag tror jo, inte. Den blev ju skrämd. Det var lite sur. Ja, det var till fisk ovanför. Lite mindre fisk. Ja, det kommer inte att köra. Man är tvungen att vara jätteförsiktig alltså. Ja. Jag menar, innan regnvädret, det var ju bara att släppa ner. Ja, visst. Vi ser om vi hittar den där rackaren igen. Den såg ju fin ut. Ja, den såg bättre ut, men... Vad kan man bedöma en sån där till? 5, kanske? Är det, kan man, det är svårt, kan man, det är svårt att säga. Ja. Men om jag jämför, om jag frågar dig liksom den här på 10 och 5 här nu i förrgår. Ja, det var det ett monstereko, eller? Ja, det var det. Ja. Det syntes ju att det var, i och med att... Ja, det är en riktig grön buss kan titta, jag säga. Här kommer den igen. Nu ska jag försöka vara lite försiktigare. De är, som sagt, de är jätteskygga. Ja. Ja, det där är ett roligt uttryck. Buss. Ja. Det är en stor gös för er som inte vet om det. Stor grön buss. Nej. Nej. Jag tänkte att jag skulle försöka få den att reagera och då stack han. Han är framför oss, va? Ja, framför och lite på sidan. Ja. Ja, de är extremt skygga. Men som sagt, det är bra. Det är inte bara att åka ut och ta dem. Nej. Varje dag. Nej, men ibland så vet jag att folk tror ju det. Den här simmar ju framför. Ja, det här är ett fiske som kräver både pannben och... Det, är det en ny fisk där? Eller en annan fisk? Ja, det är en ny fisk. Det där var ju inget dåligt eko. Nej, det där är bra eko. Ja. Vi får se om den kanske är lite mera... Jag ska försöka vara lite mer försiktig. Du ser, han reagerar ju där. Ja. Kom igen då. Nu tycker jag han verkar lite mer positiv. Kom då. Kom. Kom se. Kom då. Ja. Nu är jag klar. Och nu dansar de ihop. Ja, nu börjar de bli intresserade. Ta då! Nej. Men den där kan vi nog få... Det där var en fin fisk. Det var en fin fisk. Ja, det där var härligt. Det där var, kan jag säga att det var en fin fisk. Men det här var nästan en kombination av... Ja, han stod... Nej, det var din vink. Förlåt.
Ja, den där kan vi nog få och kanske titta på igen. Det får jag. Vad synd. Det kan vara lite intressant. Hur tänker du nu när du ska leta tillbaka på den fisken? Tittar du på nu så att säga? Ja, jag tänkte, det stod faktiskt lite fisk här nu. Så jag tänkte, hålla mig i det här området och se om det kan finnas någon. Nu kommer en fisk, du ser. Ja, titta nu, där. Plötsligt har vi hittat lite fisk. Och faktiskt, den där fisken kunde lika gärna tagit som, för den var ju klart intresserad. Ja, jag trodde den där skulle ta. Mm. Men nej. Kom nästa. Ja. Där, titta. Det står, där har vi en. Han bara rör sig lite. Han simmar framåt, va? Han står till vänster. Till vänster. Du ser ju på den här att det är starkare eko till vänster. Är du med, kameramannen? Erik Igelkott. Mm. Där står han till vänster. Där ser man att han är lite svagare till höger, så han är inte riktigt mitt under båten. Ja, spännande. Nu äntligen får vi kontakt med dem. Ja, jag vill bara hitta lite fisk. Nu så. Den är framför oss då. Ja. Oh, coolt. Coolt! Coolt, ja. Vi ska se. Simmar den rackaren. Mm, elande simmar. Mm. Jag står till vänster. Mm. Till vänster och framåt. Mm. Här kommer en liten rackare också. Mitt i allting. Gud vad han simmar alltså. Ja. Stå still. Värsta är att det tar ju lite. Stå still. Ja då, du, han har reagerat. Jag ska försöka smyga lite. Ja. Kom då. Kom. Ja, han viker inte i alla fall. Stå lite framför mig. Ja. Kom igen då, kom. Hua, lite intresserad är han allt. Och nu är vi precis under honom, va? Ja, ovanför ja. Jaha. Ja, men hallå. Ja. Hallå. Nej. Han vill inte. Men han var inte speciellt skygg i alla fall. Ja, nej men jag skulle tro att det här vädret som har gjort att de är så extremt anti alltså. Ja visst, det är klart att de... Det var länge sedan jag var med om att de bara störtdök sådär. För att man brukar, på den här sjön så brukar man kunna vara ganska aggressiv. Ja. De brukar inte bli rädd som man blir nu. Ja, vad spännande litet område vi hittar. Ja. Där har vi nog lite mindre fisk, de där svetslågorna där på. Precis. Där har vi en på höger sida. Ja. Är det lätt att förlora sig i ekologen? Ja, man gör ju det. Ja, vi kör vidare. Krille Luva frågar, vilken typ av beteslås använder du? Eller som du tycker är bäst? Och som går snabbt att byta jig med.
jag vet faktiskt inte vad de heter, men det är BFT. Det är inte den där fast touch eller vad de heter, utan Nej. Det är ja, ganska vanliga beteslås. Vi ska se. Vi kan ta en bild på något av dem. Här är beteslåsen. Så får ni väl höra med CVC vad det är för någonting. Men det är BFTs och CVCs grejer här också. Ja. Mm. Men du har bra erfarenhet av dem? Ja. Mm. De har liksom inte gått upp eller någonting. Nej. Och sådär. Nej. Så det är... Enkla och snabba. Ja, det tycker jag. Ja, har vi koll på det. Se där, där har vi en fisk. Ja, lite mindre. Det är lite skit. Mm. När du såna där, det är, då pratar vi kanske kilofiskare eller liknande. Ja, det är... som kan få vara i fred. Precis. Oj, jävlar. Ja, det där går inte att se någonting på. Jag har inte rensat. Kanske Nej. Är dags att rensa lite grann. Där har vi någonting. Där var det lite bättre. Det är lite, det är liten där då, men jag kan backa på den. Kanske hugger. Ja. Det var nog två fiskar där, eller? Det är svårt att säga. Det är den här som är den där jag är ute efter. Mm. Andra var nog bara en liten betesfisk där. Mm. Se där, där har vi honom. Ja. Ja. Kom. Ja, han är inte en... Åh, oh, nu kommer han! Nej, men varför hugger han inte för? Alltså, de är... Helt tokiga. Den där var sugen alltså, i alla jag fall. Var helt säker på att jag skulle ta. Men de blir sakta, men säkert blir de lite ja, men mer det... intresserade. Den ja. Där var ett riktigt stig, hörru. Ja, jag var säker. Mm. Men, alltså, de är ju helt omöjliga nu. Är det en ny färg kanske på jiggen? Ja, jag tror vi ska ta den vi börjar med. Mm. Det är nog det som gör tjusen här, ska vi se. Då får du den av mig här. Sluggon. Så, byter vi. Kanske är det som är tricket. Ja, nej, de är verkligen tjuriga. Anders Bolin frågar, hur monterar du ekolodsgivaren fram på båten? Hur? Mm, det är förmodligen fäste och sånt här han är intresserad av. Jag har ju... Vänta, nu har jag en fisk på gång. Du tar min fisken först. Ja. Se där, det är... Oh, vilket fint eko. Det är flera fiskar här i... Ja, du, det där är faktiskt ett riktigt fint eko. Ja. Vi får se om vi får riktigt bra kontakt med den här. Det kändes som han reagerade redan en stund innan där. Oj, lite... titta, han är lite sugen. Hörde. Kom igen då, snälla. Lite sugen snälla. Är han kom allt. Kom igen, snälla. Oh, det är ett bra eko. Ja. Ja, nu kommer han. Oh, nu kommer han. Ja, de hänger med någon meter och sen är de inte så... Ja, de är verkligen väldigt retsamma skulle jag vilja säga. Men som sagt, att jag tycker för varje fisk så har vi bättre och bättre... Där är han igen. Ja, det är ganska... Jag tror inte den här kommer ta. Nej. Oh. Kom nu då. Nu dansar de. Det är nästan smältet ihop. Jag skulle testa att inte leva ifrån, men det, alltså det är ju det är ingenting som hjälper. Alltså. Ja, det var synd, det var faktiskt en fin fisk. Ja, det var riktigt fint eko.
Ja, de är för eländiga ibland. De kände väl av min frustration att ja, snarare inte få någon fisk. Tryckförändringarna ja, faktiskt. Ja, men det här så här extremt lite fisk och samtidigt som de inte vill ta det brukar det inte vara. Nej. Men jag tycker ändå som sagt känslan. De är mer och mer intresserade nu. Ja, lagom till sändningen är slut. Då kommer de ta igen. Det kommer den här, när som helst. Det är gott om tid. Det hade vi en svetslåga där till vänster, men den var lite liten, eller? Ja. Det är ingen jätte heller. Ja. Vi kan kika vad det är för någonting. Mm. Jajamän. Kommer det någonting? Nu ser vi inte riktigt på den. Det är en stor till höger, tror jag. Nu kommer den. Så är väl också okej ut, va? Ja. Jag är bara glad att vad som helst tog hus nu. Med en sluggo som gäller nu. Kom igen då. Kom. Ja då. Jajamän. Jajamän. De vill inte. Alltså, nej, det är helt omöjligt. Du ger dem alltid ett par chanser. Ja. Så länge de finns kvar så försöker jag. Men ibland vill några enstaka hända. Det händer att de tar en, så att säga. När de har vägrat en gång så kommer de igen. Mm. Det händer. Ja, det är inte ofta. Nej, men man ska väl ta chansen, så att säga. Följa dem en bit ner om de ändå. Om du ska prova en vindrig. Jag ska prova det här spröta där. Ja, du ska få det av mig. Det kanske är en mindre jigg som gäller. De kanske bara vill ha lite. En liten mumsbit. Ja. Byter vi. Det är också ett tips och trick då. Och ibland chockar de en lite mindre. Ja, kan det fungera. Det är kvar fisk. Är det samma fisk, tror du? Nej. Nej. Så kolla om det stod en ute till vänster. I vissa dagar kan det ju vara så här. De simmar upp så man tror, nu kommer de ta varenda fisk alltså. Ja. Och till slut, man blir ju helt knäckt. Mm. Jo, jag vet känslan. Jag fiskar ju i ett vatten väldigt ofta som har väldigt få individer. Eller det har den inte, men har väldigt stora vattenytor. Huva. Ja. Du, vi har en fråga. Bifångster, lake, abborre och sånt här. Lake har jag lyckats fått en gång. Mm. Och fast det var i älven. Ja. Så det var inte här då. På vertikalfiske. Ja. Mm. Men abborre är väldigt sällan faktiskt. Jag håller med dig. Förvånansvärt sällan faktiskt. Ja. Men gädda då, det har du givit. Och oftast fina gäddor också. Så att, ja, vad är den största vertikalgäddan? 9,7. 9,7? Ja, det är en fin fisk. Där hade vi någonting. Ja, nej, det var faktiskt häftigt. På sånt här spö med tunn lina, det får man ju verkligen tänka sig för. Stod lite längre ner där. Mm. Har vi någonting?
ser ut som man simmar där också. Mm. Se om en lite mindre jigg kan vara medicinen. Ja, nu är vi perfekt. Nu blir det grönt, ja. Nu är det... Ja, den stiger. Jajamän, intresse finns. Kom igen nu då. Ja, den följde med en bra bit. Ja, det börjar bli riktigt frustrerande det här, ja, måste jag säga. Ja, just det. De är jobbiga ibland. Den gick framåt den där rackaren. Ja, vi kör se om vi hittar någon mer. Ja, jag vill ta en som är lite högre upp. Mm. Men det var ändå ett spännande litet område. Ja. Är det så ofta att de, hittar man en så hittar man flera? Ja, för det mesta tycker jag väl det är så. Mm. Jag menar, häromdagen, då var det ju helt sjukt. Bara ploppa upp stora fiskar hela tiden. Ja. Bara på 50 meters område. Mm. Men sen, puff, var de borta. Sen var det helt tomt. Ja. Ja, jag skulle ge en hel del för att få veta vad det är som händer när det blir så där. Om de ställer sig på botten eller om de splittras eller... Ja. Det finns mycket kvar att utforska. Det är bra. Ja, jag skulle vilja veta vad det är som gör att de... Tidigare idag panga på varenda hugg nästan, och sen nu är det helt hoppast. Men tror du inte att det är vädret? Jo, men det är säkert. Nej, väderomslag. Jag hade ju både storm, regn, åska. Ja. Nu då? Vi kör vidare. Ola Lindblad frågar, brukar du märka skillnad eller ta hänsyn i gödsfiske beroende på månfas? Hur månen står? Fullmåne? Det är väl ingenting som jag tar så allvarligt på så faktiskt. Nej. Förr i tiden trodde jag att det var mycket sämre när det var fullmåne. Mm. För det var någon som, ja, man hade hört att folk sa så. Men ja. Sen när jag testade att åka ut så... Ja, inte märkte jag någon skillnad eller? Nej. Då tror jag nog att det är mer på, sånt här som påverkar som har varit idag. Ja. En månad. Nu har vi rackar. Ser man vill ha en liten jigg. Ja, snälla, kan du inte hugga den? Så jag hinner ner då. Jag tror om det är okej, okej eko? Ja då. Just nu skulle jag bli glad bara jag fick en kilosfisk. Ja. Åra, den är intresserad. Jajamän, Cecilia i Östrottningen. Titta! Jag visste väl det. Ah, under båten. Ja, det är en fisk. Då kommer jag och hjälper till här. Ja, men det är en liten. Det är en liten fisk. Ska vi ta den där med handen? Vill du ta den själv kanske? Men du, den där har pangat på bra. Han har tagit hela jiggen. Ja, det kanske hela är rätt jigg. När jag sa kilos fisk så kom den. Ja, det är nog lite större ändå, va? Som sagt, jag brukar inte släppa på såna här små firrar. Nej, men det viktiga är att vi vissa dagar som sagt så är det inte bara att plocka upp dem. Gud, vilken smalen. Ja. Ja, hej då. Hej med dig. Då letar vi nästa. Nu är de i taget. Men en stor. Nu vill vi ha en stor. Eller jag vill, som sagt, det är precis som jag sa, jag vill la bara någon hugger och jorda in i alla fall. Mm. Fick vi fisk. Och vi hälsar vår gode vän Erik Wahlman. Se på den fisken, Erik. Då så. Vi kör en stund till. Då ska vi se. Du, den tvekar inte en sekund, eller? Nej, men... Det verkar vara en hungrig rackare. Han var ju smal. Nu hittar vi en lite större hungrig, tycker jag. Nu la jag ditt spö där, så att... Yes. Se så att du når det. Du är snabb i vändningarna. När du måste det gå undan. Men du har mycket rutiner och sådär när du fiskar. Jag ser att du lägger spöet exakt likadant. Och ja, jag vill ha det. Du riggar hoven och...
Jag vill ha allting under kontroll så att det inte är någonting som man inte tappar en stor fisk på grund av att man har glömt att göra något. Ja, eller slirbromsen då. Ja, just det. En klassiker. Ja. Men nu har du fått span på någonting här. Ja, vi får se. Vi ska kolla. Kanske var tricket då med lite mindre jigg? Ja, kanske. Vi kan ju hoppas. Står högt upp, ser jag. Oj, oj. Nu har vi någonting här. Stor. Det står fiskar högt upp, men de är så väldigt svåra nu när det är så mycket jox där uppe. Ja. Vi ska hitta någon som står på 4, 5, 6 meter. Det är bra. Ja, vi kör en fråga till. Migo Power frågar, hur många timmar brukar dina fiskepass bli? Kör du ofta långbänk eller? Ja, så länge vädret tillåter skulle jag vilja säga. Så att om man säger, åker jag hit till 8, då är jag väl ute till 4, kanske 4, 4, 5. Sen brukar jag som sagt dö ut med ekon, så att då åker jag hem. Ja. Honken frågar, och det här tycker jag är, det är lite grann varit inne på tidigare, det här med att inte bara åka ut och ta en. Men man frågar, hur många bompass brukar det bli på ett år? Inte så många faktiskt. Nej. Men på våren då kan det vara väldigt, väldigt trögt. Ja. Precis som det är idag, precis som det är nu. Och då, ja, då kan det bli man ut. Men det roliga då, det är ju, får man en fisk så är det ju oftast en stor. Ja. Det är så, det räcker bara med ett hugg så kan dagen vara räddad. Ja. Men det händer att du går bom också? Ja, oja. Ja. Se här hade vi den här. Den står där ute till vänster. Ja, det är märkligt det där som sagt att hittar man en så står det ofta några till. Om det är betesfisket som drar eller om de har koll på varann. Man pratar ju om abborren som är väldigt avundsjuk fisk. Mm. Att det kan hända, de är ju släkt så här har vi någonting. Tror du om det där ekot? Nu blir det så dumt. Båten vred sig lite så jag kommer inte... Hamnade lite snett på... Ja, jag får köra på den igen. Men det såg ganska hyfsat ut. Ja, det här kommer han igen. Titta. Du skjuter om det där är samma. Så är det där... Nej. Ja, jag ska göra så här. Jag backar. Nej, det såg ut på SI:n där att som det stod lite fler fiskare i området. Man kunde stå still bara. Där kommer den. Två mindre fiskar. Ja, är det det va? Nu har vi han under oss. Fast det är ingen jättefisk. Nej. Simma in då. Vi inte får vi fick aldrig riktigt bra kontakt med den. Nej, men det är för att det är en mindre fisk. Ja. Ska se, jag backar upp lite för att se om den kommer. Där har vi någon. Åra, nu kommer han.
vänster visste jag inte, därför det är en mindre. Jag ser någon som kan stå till höger istället. Ja. Ta det istället. Men det är intressant. Nappen kom när du bytte till en mindre jig. Är det, händer det ofta eller? Men det är en sånt här litet trick du tar till. Ja, det är inte säkert nästa kommer att hugga nu. Nej. Men vi kan ju alltid hoppas. Ja, men jag brukar laborera med storlekarna, speciellt med sån här. Vi har inte sagt vad det är för jig. Det är en... Det är en finess. Jag vet faktiskt inte riktigt vad färgen heter. Nej, hur många tum? Det här är 5,75, 14,5 centimeter. Då. Ja. Nej, Piranha heter den. Piranha. Okay. Jag provade faktiskt den här för första gången för några veckor sedan. Mm. Och hade jättebra fiske på den just den dagen då. Ja. Så att då var jag såg inte, det var lite blå eller? Ja, lite blå. Silverglittrig. Ja, det är lite fisk ändå. Ja, det är inga bjässar, men det är någon annan som... Idag så kör vi några minuter över tid, bara för att det är så spännande. Och att vi faktiskt har både sett och varit i kontakt med lite större fiskar. Så att häng med en liten stund till. Så. Och som tur med vädret också, så att vi kör några minuter till. Det känns lite frustrerande att ha sånt oflyt att det skulle komma in ett väder som förstör helt fisket. Ja. Men det är fiske. Ja, men det känns tråkigt. Vem vet, vi kanske kan göra det igen. Ja. Längre fram. Där hade vi någonting till vänster där. Ja, men det var ganska smått, va? Ja, det är litet. Är det lättare att avgöra på SI side imaging loadet om det är en större fisk än vad det är på det analoga, det vanliga? Nej, det tycker jag inte, men man ser ju ofta som det är en hyfsad fisk. Ja. Då blir det ju ganska klart eko. Mm. Där har du en till höger. Ja. Är det där ett typiskt exempel på... Ja, här har vi flera fiskar i det här området. Mm. Precis. Ja, den där var lovande, hörru. Hoppas vi får kontakt med den. Ja. Här kommer det någonting, va? Mm, kan vara den där. Jajamän. Titta, rätt på. Nu då. Nu ser man om han vill ha en liten jig. Simma inte då. Stå still. Stå still. Han är framför där. Oss, va? Ja. Ja. Och där är han klockren. Ja. Den rör sig. Mm, han simmar den här veckan. Ja. Simma framåt, åt sidan. Vilken sida han står på. Och nu backar du bak för att få upp honom på SI-lodet. Ja, och nu ser du att det är den där klara svetslågan där till höger, eller? Nej, jag tror inte. Nej, det är inte samma fisk. Nej. Titta, här kommer, ja, nu kommer den. Här är han, va? Nej, det är inte samma fisk. Nej, den här simmade undan. För det kommer inte fram någonting på sidan. Nej. Han gick framåt den där, va? Han står till höger. Står till höger. Om man kunde stanna nu då. Där, nu börjar han. Stå stilla, snälla. Där kan det vara lite bättre, va? Ja. Ja. Nu vill han ha en liten ljud. Stå stilla, snälla fisk. Åh, jag tycker nästan att... Vi är inte riktigt på den. Kom igen då, ta då. Ja då, han reagerar. Åh, där fick vi fisk igen. Då är det hoven fram. Åh, jag tyckte jag hörde ett linknarr. Ja, det är en bra fisk.
Oh, det är en bra fisk. Ja, det är större för hela. Ja. Vad tror du? Det får vi se alldeles strax. Ja, då. Oh. Rätt in, där satt den, götdrottningen. Ja, men det är jättefin. Vad har vi, en trea eller? Ja, någonting sånt. Åh, oh, de är så vackra. Bra gjort. Ja, men de börjar väl bli på G nu då? Ja. Ja, vi kör en liten stund till. Ja, vi ska så inte. Får vi se. Oj. Tar du ja, handen? Ja, jag har en fin fisk. Riktigt fin fisk. De är så vackra de här. Fiskarna med vit buk och... Tjosa! Och han har tagit ordentligt. Den här gick en bara... Den var het! Ja. Oj, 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 han satt en bra ner. Då ska vi se. Ja, om du håller upp så... Ja. Fixa här. Oj, jag ser lite dåligt. Mm. Jag måste nästan... Nu, så. Ja, nu ser jag bättre. Den här var verkligen på hugget. Ja, ibland tar de hårt. Se. Oj, jäklar. Jag ser som du brukar säga, jäklar. Jäklar? Och du... Det är den värsta svordom jag kan... Han har satt sig ner i jälarna den här. Ja. Du ser ju. Ja. Oj, oj. Det är inte så pass varmt i vattnet än. De brukar klara sig. Vänta. Svalt rejält alltså. Shit, oh, du, det här var inte lätt kan jag säga. Oj, oj. Vänta, jag måste ställa mig typ där du står. Så. Jag får liksom inte tag på honom. Nej. Ja du, det här var inte lätt, men snart så. Där kommer den. Här kommer han. Och sitter den med andra istället. Mm. Men det är väldigt litet ytligt där. Mycket bra. Ge vi honom en sån här adrenalinchock. Chock. Så. Fastnade då väl. Det ska man vara tydlig med. Det händer ibland. Ja. Att de blir krokade lite djupare, men så länge... Det inte är några stora skador på gälbågar eller liknande så överlever de. Det är nog mycket viktigare faktiskt att se till att de kommer tillbaks fort. Precis. Annars ska man behålla fisken och äta den. För det är ingen dum idé. Vi tar en till! Vi tar en sista. Bara för att vi får fiska med gödsdrottningen. Det är faktiskt en förmån. Fem minuter till. Vad säger ni? Tittare, ska vi köra på det? Det kan faktiskt vara riktigt schysst. Och vem vet? Den stora kanske kommer. Vad tror du om den där? Nej, det var lite... Jag vet, det är hopplöst att fiska med mig. Alla fiskar är bra, alla är stora. Ja, du är väldigt positiv hela tiden. Åh, den där! Och jag bara, nej. Men det var kul att den där var... Ja, den fisken var väldigt positiv, hör jag på att säga. Det var ju ingen tvekan där. Ja, den där var ju... Jäklar vad han... När den väl fick koll på den där, det var en fisk som... En feeding fish. Yeah. Vadå? Kul om det kunde dyka upp ett monster-monster-eko nu. Mot förmodan. Vem vet, det kanske blir som jag sa. Vi tar en på... Vad är det där till vänster? Vi ska kolla. Där såg det nästan ut som det var lite hyfsat fisk, va? Vi ser om det dyker upp. Det jag misstänker att det är många av de här som vi ser som står extremt högt upp i vattnet. För jag ser inga skuggor. Nej. Och det är så du tolkar, det ser du på SI. Ja. Att
att de här svetslågorna inte ger en skugga ner på det. Nej, skuggan ligger förmodligen utanför bild då, så att då vet man att de står väldigt högt upp. Robin Clarentius frågar, hur långt åt sidan har du ställt in SI på? 20 meter ungefär. 20 meter? Ja. Hur tänker du där? Är det, du vill inte ha längre eller är det erfarenhetsmässigt? Det är för att i och med att jag kör ganska fort så vill jag kunna... För har jag bredare och kör fort... Titta där. Då kan det bli svårt att se. Ja. Jag trivs med 20 meter, jag har kört med det länge. De gånger jag har ändrat så då blir jag så ovan på en gång. Liksom. Ja. Se där. Du ser, den står till höger. Ja. Den finns som står lite högre upp den här. Alltså jag tror vi ska satsa på den här som står ute till höger istället, för det var ingen... Peka där igen så får vi se. Där ute då. Det är den där strecket där. Den såg lite större ut. Ja, kanske. Vi får se. Maybe. Om den inte står jätte högt upp. Christian Lunde säger, spännande som fan att kolla på. Christian, tack för det. Det tycker vi är jätteroligt. Och det tycker vi med. Ja. Det är, ja, det jag önskar det var att någon av de där större hade tagit. Ja. Det hade ju varit riktigt roligt. Det känns ganska frustrerande att sitta så här när de inte vill ha. Det är en sak de hade själv, för då, är det liksom, då spelar det inte så stor roll. Men... Men det kanske var det där med lilla jiggen som... Ja, det vet man. Titta här kommer det. Oj! Ja, får vi godkänt eko, va? Det är inte den största idag. Nej, det är inte den största, men vi kan... Vi kan ta upp och titta på det. Eller hur? Bra där! Oj, klockrent. Nu står den på det gröna då, helt under båten. Du ska se, det verkar nästan som den... Vi driver lite från honom. Ja, nästan som han reagerar. Nej, det tror jag inte. Vi ska se. Den står förmodligen bakom. Jag tror den simmar lite grann faktiskt. Nej, den står framåt. Framåt? Mm. Eller sidan. Den har simmat till höger. Ja. Jag tror vi släpper om på den. Det tror jag en gång till. Nej, du. Han simmar nu. Han bytte kanske lite sida. Jag vill inte vara under båten, rackaren. Han gick åt höger. Ja, det gick. Där kommer han igen då. Nej, det är inte den. Det är inte samma fisk. Nej, det är inte samma fisk. Jag tror att den simmar antingen ställer sig på botten. Där. Det där är en annan fisk. Ja. Men där hade vi ändå en indikation på en lite bättre fisk, va? Ja, den kan vara lite bättre. Stå still. Jajamän. Ja. Ja, men nu så. Båten kommer upp. Han är framför oss, va? Jag väntade på att jag skulle få... Tyvärr så ska se. Hoppas han inte simmar. Nu börjar vi få indikation på ditt övre lod här. Men den här simmar också. Han simmar också åt sidan. Nu så. Där. Nu har han stannat till lite grann, eller? Nu är jag ganska aggressiv, så jag försöker få honom att reagera. För att nu... Ja, den måste vara framför. Får se. Ja, den simmar ju framåt. Ja. Släpp om. Ja, nu kommer han igen här. Eller är det en annan fisk? Nej. Ja, alltså de simmar ju. Den där hade normalt sett...
lite här och kunna backa tillbaka på. Ja, men de är så pass rörliga just nu. Ja, vänta. Se om vi kan hitta fiskuslingar. Var det där en fisk eller en betes? Det är betes. Ja, absolut. Jag tittar på övre lodet. Ja. Titta, här har vi flera sköna ekon. Den där vill jag hitta, för den står på ganska, den står på ganska bra. Ser du den, Erik? Det är den där som jag har där. Nu kavlar jag upp armarna. Oj, titta här. Nu kommer en fin fisk. Åh, en... Nu börjar han bygga lite, va? Jajamän. Det är flera fiskar här. Nu då? Ska vi se här. Ska vi vänta lite. Fast det där är ingen stor fisk. Nej. Vi hade en annan med sig på den här. Det var intressant att se vad man vill ha. Och han reagerar direkt. Han tar, jajamän, nummer 3. Tjusigt. Ja, men det är en liten rökare. En liten fisk, men det är... Man kan inte alltid välja, har jag märkt. Nej, just nu är det de små som vill ha. Oj, jag ska klappa till det där. Ja. Vad säger du, Cecilia? Vi har ju fått fisk i alla fall. Ja, men jag är lite så här... frustrerad att, att jag hittar så lite fisk. Framförallt stora, de få man hittar vill inte ha. Ja. Men sånt är sportfisket. Och nu ska vi börja runda av och jag vill verkligen tacka dig för att vi fick hänga med ut. Och om vi kan så ska vi se om vi kan klippa in några av de här lite bättre fiskarna som vi fick tidigare. Det vore ju jättekul, och så får ni tittare se det. Så att vi tackar Cecilia så hemskt mycket, och vi vill gärna påminna er om att det vore underbart om ni gick in och prenumererade på vår kanal. Vi hälsar ännu en gång till pappa Hasso, som fyller 54 var det va? 54 år idag. Det var en av våra trognaste tittare. Och vi hoppas att vi är tillbaks om ungefär en vecka. Vi har ett projekt som inte riktigt är bekräftat än, men har vi lite tur, och då är det gädda igen som gäller. Så att häng med, kolla på Fish Echo varje dag, prenumerera på kanalen. Så kommer ni att få sekundsnabb information om nästa livesändning och allt som händer i Sportfiske Sverige. Tack för att ni var med idag. Tack!